Vi ska nu fortsätta med trigonometriska ettan och förenkla lite uttryck. Och det här exemplet då 1221 är från er bok Matte 4 och Matte 5000. Det första står 1 minus sin x uppe till 2 delat på cos x. Då ska vi få det till ett enklare uttryck. Och då så ser vi här då att trigonometriska ettan, den säger ju att sinus kvadraten på x plus cosinus kvadraten på x är 1. Så då måste cosinus kvadraten på x vara 1 minus sinus kvadraten på x. Och om vi drar bort sinus x kvadrat ifrån båda led. Så då får vi här cosinus kvadraten på x genom cosinus x. Och då får vi ett ut cosinus i kvadrat delat på cos. Och då får vi bara cos kvar. Den på d, då står det att 1 minus sinus kvadrat x delat på 1 plus cosinus kvadrat x. Förlåt, cosinus x. Och då så kan vi skriva om de här så att vi får samma nämnare. Så att vi förlänger. Vi förlänger den här 1:an. 1 är ju 1 delat på 1. Och så tar vi och förlänger det med 1 plus cos x. Så vi får samma nämnare. Och så får vi minus sinus x i kvadrat. Delat på 1 plus cosinus x. Nu har vi fått samma nämnare. Så nu kan vi skriva ihop täljen. Den här täljen minus den. Och då lägger vi in en parentes. Vi får 1 plus cos x minus sinus kvadrat x delat på 1 plus cos x. Och nu så istället, vi har 1 minus sinus x. Om vi flyttar ihop ettan och sinus x kvadrat. Då får vi 1 minus sinus x kvadrat plus cos x genom 1 plus cos x. Och nu så står det här. Det här, 1 minus sinus kvadrat x, det är ju cosinus kvadrat x enligt trigonometriska ettan. Så då byter jag ut det, då får jag cosinus kvadrat x plus 1 plus cosinus x. Så bryter vi ut det här, då får vi cosinus x gånger cosinus x plus 1 och så 1 plus cosinus x. Och nu har jag samma sak här, där och där. De står i omvänd ordning, men det är ändå samma sak. Och då så kan jag förkorta bort dem och då får jag kvar cosinus x. Vi ska titta på en uppgift som är väldigt bra i er bok 1222, också i matte 5000, matte 4. Och då handlar det om att vi har uttryckerna sinus x kvadrat plus tangens x. Och sen har vi 1 minus cosinus x. Det är två stycken olika. Och så ska vi beräkna de här uttrycken. Först när x är lika med 0 grader. Och då får vi här då sinus 0 i kvadrat plus tangens 0. Och tangens, det är ju sin genom cos, och tangens 0 är 0 och sin 0 är 0, så det här blir helt enkelt 0. Om vi sätter in 0 i 1 minus cosinus x, då får vi 1 minus cosinus 0. Det är 1 minus 1 som är lika med 0. Så det stämmer. Sen tittar vi på när x är 30 grader. Det skulle vi också göra i uppgiften. Då så har vi sinus 30 i kvadrat plus tangens 30. Och sinus 30, det är ju en halv. Så det blir en halv i kvadrat. Och tangens 30, det kan vi titta i formelsamlingen. Den är så mycket som 1 delat på
roten ur 3. 1 delat på roten ur 3. Så det här blir en fjärdedel plus 1 genom roten ur 3. Om vi tittar på ett minus cosinus när x är 30 grader, då blir det 1 minus cosinus 30. Och cosinus 30, då kan vi ju titta på det här och då ser vi att cosinus 30, det är roten ur 3 genom 2. Så det blir 1 minus roten ur 3 delat på 2. Och det här blir ungefär 0,83 och det blir ungefär 0,13. Och då ska vi se. Sen på B så var frågan, kan sinus x kvadrat, kan sinus x kvadrat plus tangens, kan sinus x kvadrat plus tangens x förenklas till 1 minus cos x, motivera? Nej, det kan det inte. Sinus x kvadrat plus tangens x är inte lika med, det är inte identiskt. Det är inte identiskt med 1 minus cos x. Det gäller ej för, gäller ej för x lika med 30. Så att därför så är det här inte en identitet. Vi ska titta på lite två till ifrån er bok, matte 5000, 1231 och 1236. Och då ska vi visa att 1 minus cos, 1 minus sinus delat på cosinus x är lika med cos x plus 1, cos x delat på 1 plus sinus x. Och när man bevisar det kan man arbeta med båda led samtidigt. Så om vi här tar korsvis multiplikation och då multiplicerar vi alltså båda led med cos x och sen tar vi båda led med 1 plus sinus x. Så då kommer vi att få 1 minus sin x delat på cos x lika med cosinus x plus 1 plus sinus x. Och då, om vi tar korsvis, då får vi att, tar vi korsvis så blir det då att 1 minus sinus x multiplicerat med 1 plus sinus x är lika med cos x gånger cos x. Och här kan vi använda konjugatregeln och då får vi att vi får 1 i kvadrat minus sinus x i kvadrat. Och det här blir cosinus x i kvadrat. Och det här stämmer ju, för 1 minus sinus x kvadrat det är cosinus x kvadrat. Så då får vi att cosinus x kvadrat är cosinus x kvadrat. Och då är vi klara med det här exemplet. Jag tror så att jag lägger ut beviset till sista uppgiften på Skolsoft, på anteckningarna där. Så sätter jag punkt för den här filmen.